Vad är det som är viktigast att tänka på under en uppkörning? Får inspektören luras under körprovet? Finns det något som trafikskolor skulle kunna göra generellt för att bättre förbereda eleverna inför körprovet? Fick du med det där nu? Vad är det som är viktigast att tänka på under en uppkörning? Jag skulle vilja säga att det viktigaste du ska tänka på under uppkörningen, det är att låta dig själv faktiskt göra små misstag. Din körning måste inte vara perfekt. Det är helt okej att göra mindre misstag. Och om du inte tänker så, då kommer du att förstöra för dig själv under körprovet. Fokusera på din körning, gör ett misstag, släpp det, fokusera direkt vidare igen på nästa sak som ligger framför dig. Annars så kommer du bara bygga upp och sen kommer du faila dig själv tack vare det där. Så det är mitt bästa tips och det viktigaste du ska tänka på under körprovet. Får inspektören luras under körprovet? Det går många rykten om det här, att man har blivit lurad och att inspektören har sagt att man ska svänga någonstans där man inte får svänga eller så. Men det ska jag säga att det är 99,9% av alla fallen så är det falsk information. Inspektören får inte luras under körprovet. De gånger som det kan verka som att det är något lurt på gång, då tror jag väldigt mycket har att göra med missförstånd. Så är det så att du själv tycker att det här informationen jag får nu, det verkar konstigt, missförstår jag, blir det någonting konstigt här, så fråga inspektören. Det är ett jättebra tips. Det är helt okej att ställa frågan. Menar du att jag ska svänga här verkligen? För här får man inte svänga. Så lita på inspektören. Det kan du göra. För de är inte ute efter för att lura dig. Hur blir man lugn och undviker att vara nervös på körprovet? Jag ska säga så, när jag jobbade som trafikinspektör, då var jag glad om den som skulle köra upp faktiskt var lite nervös. Så jag skulle nästan bli orolig om den som satt bredvid mig var totalt likgiltig och inte brydde sig ett smack om vad som skulle hända under körningen. Så var inte rädd för att vara lite nervös egentligen. Det är ganska bra. Du skärper dig också och blir mer fokuserad om du har lite så här lagom pirr i magen när du ska köra upp. Men det bästa sättet att undvika att bli för nervös, det är att se till att vara väl förberedd. Det är det första, nummer 1. Det andra är att lita på inspektören. Inspektören är inte ute för att fälla dig utan för att hitta skäl att godkänna din körning. Ett annat tips som jag brukade ge till aspiranterna, det var att de skulle lämna det här med bedömningen till inspektören och inte sitta själva och döma ut sig under körningen. För varje misstag man gör, för alla gör misstag, så blir man bara mer och mer nervös. Man bygger upp liksom domen och plötsligt så fäller man den över sig själv och då kanske man råkar ge upp på grund av det då. Så att det är några av mina bästa tips för att undvika att vara nervös på körprovet. Är du osäker inför uppkörningen, riskera då inte bli underkänd utan boka in en extra körlektion med Trafico i Trafico-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafico så kommer våra lärare att hämta upp dig på den plats du har valt och i appen så hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så riskera inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafico. Nu kör vi vidare. Finns det något som trafikskolor skulle kunna göra generellt för att bättre förbereda eleverna inför körprovet? Ja, det finns faktiskt en sak som jag kanske ska prata mest om här just nu. Och det är att lära eleverna självständighet i trafiken. Klippa lite av navelsträngen mellan elev och trafiklärare. För när man kommer till körprovet, då ställer inspektören krav på att du ska klara dig själv i trafiken. Trafiklärare och elev har ofta någon typ av samspel mellan sig. Det finns en viss stöttning från trafikläraren. Ibland är det medvetet, ibland är det omedvetet. Men du som trafiklärare eller du som elev som kör med trafiklärare, se till att du får lära dig att köra självständigt. Hur utvärderar man eco-driving eller miljökörning under en uppkörning? Man gör precis på samma sätt som allting annat. Man tittar på helheten av din körning. Om du gör enstaka fel och har små brister när det gäller miljökörning så är inte det helt avgörande. Men om du hela tiden kör på ett sätt som gör att du bränner mer bränsle än du faktiskt behöver göra, ja då är risken stor att det faktiskt kommer att leda till underkänt körprov. Så helhetsbedömning, precis som allting annat under ett körprov. Beror resultatet på uppkörningen på vem man får som inspektör? Jag skulle vilja svara så här att
Alla på Trafikverket Förarprov jobbar utifrån vissa regler, utifrån vissa mallar på hur man ska agera under ett körprov, hur man ska bedöma olika situationer under ett körprov. Trafikverket håller på hela tiden med att utbilda och jobba med det här för att bedömningen ska bli så likvärdig och trygg för dig som möjligt. Så svaret egentligen ska jag säga nej. Men visst, det är klart, enskilda inspektörer någon gång kan ha en sämre tillfälle, kan vara på någonting som gör att man bedömer en situation kanske hårdare än man skulle gjort egentligen. Jag kan gå tillbaka till mina dryga 5000 körprov som jag hade, så jag är inte helt säker på att jag bedömde alla dem rättvist. Alla inspektörer är, precis som du som kör upp, människor, och det får man ju ha i åtanke. Hur går säkerhetskontrollen till om man kör upp med en elbil? Den går till på precis samma sätt som du kör upp med en annan bil. Inspektören kommer ge dig en viss uppgift att kontrollera hjul och däck, någonting under motorhuven. Det kan vara en inre säkerhetskontroll, du ska kontrollera säkerhetsbältet eller så att fläktar och alltihopa fungerar. Det är egentligen ingen skillnad. Enda skillnaden då är egentligen att det inte finns någon oljesticka du ska kontrollera, för det finns inte på en elbil. Men det finns andra saker du ska göra istället. Men grundläggande, samma sak som på vilken annan bil som helst. Vilken tid på dagen passar bäst att köra upp? Utifrån trafiken och så vidare, själva körprovet går till, så har det ingen betydelse för vilken tid på dagen du kör upp. Det är samma utmaningar, varken det är mycket trafik eller lite trafik. Men sen kan det vara individuellt förstås. Om du är väldigt morgontrött av dig, ja, det kanske du ska undvika att ta de allra första tiderna på dagen, om det finns andra möjligheter. Men då har det med den personliga delen att göra, hur du funkar som människa. Annars så kan du faktiskt boka vilken tid på dagen som helst och sätta ditt körprov oavsett hur det ser ut i trafiken. Vad händer om du får underkänt på körprovet? Ja, till att börja med så har du ju faktiskt 4 månader på dig att klara ditt körprov. Eftersom du har ett giltigt teoriprov så kan du fortsätta att boka nya prov. Du kan vända dig till din trafikskola, trafiklärare. Eller om du kör som privatist, ja, då kan du vända dig direkt till Trafikverket Förarprov och boka ett nytt körprov. Men det viktiga kan också vara då att efter att du har fått det här tragiska beskedet, att du fortsätter att öva på de punkter som du faktiskt har blivit underkänd på. Det fanns ett skäl till att körprovet blev underkänt. Se till att ta tid att öva emellan, för det är väldigt viktigt. Ha inte för bråttom. Om du kan vänta lite grann, ha inte för bråttom med att bara kasta dig in i ett nytt körprov utan att rätta till de här felen som du faktiskt begick när du körde upp. Vad brukar de flesta kugga på under automatuppkörning? Jag ska säga att det är samma sak som på den som kör för manuellt. Minus växling och koppling då förstås, för det finns ju inte på en automat. Det vanligaste ändå, det handlar om det här med planering av körningen, hastighetsanpassningen, manövrering faktiskt. Det är en av de stora sakerna när det gäller underkänt på automatkörprov. Men tänk inte på att det är nog jättemycket lättare att köra automat än att köra manuell. För det kräver lika mycket koncentration av dig som kör upp och förberedelse, precis som den som inte kör automat. Är det viktigt att kunna backa runt ett hörn för att klara körprovet? Jag skulle vilja svara så här. Backning runt hörn är ett av de bästa sätten som en inspektör kan bedöma om någon kan backa. För att under backning runt hörn så får inspektören se hur du jobbar med blicken, hur du jobbar med hastigheten och hur du jobbar med att hantera fordonet. Men sen kan det också vara så att du slipper backa runt hörn på just ett körprov. Du kanske får backa i samband med parkering eller en vändning eller någonting annat istället. Så man kan inte säga helt säkert att du kommer få göra det, men jag ska säga att i 90% chans så kommer du få backa runt hörn på körprovet. Så träna på det innan du kommer och ska köra upp. Är det viktigt att kunna... Det var väldigt svårt och tungan fastnar i munnen. Fick du med det där nu? Sitter och dricker öl bakom kameran. Skit alltså.